Hej och varmt välkomna till Studio All In och dagens program 90 minuter stryktipset. Idag ska vi gå igenom veckans kupong som består av 6 matcher i Premier League och 7 matcher i Championship. Idag blir det tyvärr inte någon populära quiz med kaptenen. Men jag slänger ut några fina frågor till er så har ni chans att vinna priser. Vi avslutar dagen med våra spikar och drag. Nu kör vi! Hej alla vänner, vi är tillbaka. Och som ni ser är det bara giganten och jag som ska styra upp denna stream. Vi ska göra vårt bästa för att hitta en trevlig slalombana. Välkommen giganten. Det känns lite tunt utan våran örn här emellan oss. Ja, det får man säga. Det är första gången sen premiären. Jag kan inte hetsa er idag. Nej. Men det tycker jag är positivt i och för sig, att man inte ska behöva... Det blev lite för mycket, tycker jag. Vann örnen förresten sista quizen? Nej. Jo, sist vann han. Nej, för fan. Han fick ju den där närmaste frågan och svara 270 när svaret var 32. Jo, men han vann den i alla fall. Han fick poäng för den, ja. Ja, men så är det ju. Den som vinner sist är alltid bäst, så är det. Kort då för er som är med och har varit med länge nu, så har vi sagt det tidigare att Örnen kommer att vara med så mycket det går. Han hoppade på ett nytt projekt här under våren och sommaren och måste fokusera på det. Sen hoppas vi kunna se honom gästspela med jämna mellanrum. Men 90 minuter tryckhjulset kommer leva vidare. Det gör det. Vi har en jäkligt trevlig kupong. Den här veckan känns som att det är dags nu. Ja, känslan är bra i alla fall. Vi har även lagt ut 52an som vi bygger här idag. Och 175an ligger också ute på hemsidan som vi kommer att bygga på lördag. Mm, precis. Kan gå igenom lite förra veckans giganten. Där var vi ju hemskt nära båda två där. Ja, vi levde länge i dem. Ja. Kvällsmatchen där Brentford United, vi hade var ju Det var mycket hets om den matchen. Det var många som det är intressant det här med för förra programmet 90 minuter fick vi mycket skit för att vi duckade United helt där, och efter de här 99 minuter de spelar på Brentford här så var det orättvist faktiskt, ja. Man säger med ett kryss till Brentford. Ja, och inte bara det, liksom hur United lyckades ändå göra 0-1 i 95 liksom, men det var slakt. Det var slakt. Det var slakt. Jag led faktiskt med Brentford. De hade många fina lägen i den matchen. Och sen än en gång, nu var ju den match nummer 1 på kupongen. Och man ska inte heller, man ska vara jävligt ödmjuk när man sätter dragen. För att det är små marginaler. Det är ytterst små marginaler. Men det tar inte bort att skälet till att man plockar bort United är ju att man försöker ta bort dåliga favoriter. Mm. Det är det man strävar efter hela tiden. Och det är ju för att utdelningen ska skjuta i höjden. Det är det stryktipset handlar om. Sen måste man vara balanserad. För att det ger ofta bra utdelning även med x antal favoriter. Men vi kom ändå rätt där på match 3 och 4 där med Chelsea-krysset där. Ja, precis. Vi fick ha turen bland sådana 80-procentare nu. Att jag gick ju Tottenham på allt och hela Chelsea på allt. Och det fick bli rätt nu. Men det är så himla tråkigt när det blir en sån utdelning. Det gav väl liksom 1,7. Och med 12, 11 och 10 så är det närmare 2 miljoner. Mm. Och jag gör det enda tråkiga tyvärr är ju match 5 och 6 då. Jag väljer min fjärde spik utifrån streck då. Och då är det, jag vill inte ha en alldeles för stor favorit ytterligare. Jag hade ju Monaco, Aston Villa och Tottenham. Och så valde jag då Nottingham framför Bournemouth. De var i samma fack och det blev fel etta. Så små marginaler är det, menar jag. Ja, vi kom rätt där, men inte hela vägen. Så kan man sammanfatta förra omgången. Det var annars en trevlig omgång med lite blandat i Europa. Fast också. Jag tycker ändå de här omgångarna nu, de ordinarie är fina. Nu är det en riktig sån
Championship går in i slutskedet här nu. Det går att fynda otroligt bra här om man har modet. Och... Det är många sexpoängsmatcher i Championship den här veckan. Ja. Lite svårt att bedöma dem lite, men vi ska försöka lösa dem. Känner du redo att hoppa på kupongen? Det är något vi har missat att säga. Nej, jag tror inte det. Va? Vi har väl inte så mycket mer än att... Idag blir ju frågan om vi kommer klara 90 minuter när vi inte kör någon quiz. Men vi har vårt bästa och tuggar igenom match för match i lugn och ro. Och är det så att det slutar tidigare så är det så idag. Men det tror jag inte. Det tror jag inte. Vi kan snacka gott om matcherna. Ja, men vi kör på här då. Match. Och då är det 52an vi bygger nu. Nu är det 52an vi ska bygga live här. Och vi hoppar på match nummer 1 då. Brighton mot Arsenal. Ja, och då... Får man väl säga så här också att vi på torsdag förmiddagen här nu också har haft nästan en full omgång. Den blir klar idag, ikväll på Premier League. Tisdag och onsdag har de ju spelat. Ja, stämmer bra. Och båda de här lagen var ju ute så sent som igår. Arsenal gjorde väl vad de skulle göra. 2-0 hemma mot Luton utan att egentligen... Och rotera lite på spelare. Ja, de har ett tufft schema framför sig. Arsenal. Jag tror det är 4 matcher så här på 8-9 dagar. Ja, ja. Tuffa matcher ska jag säga. Det är dubbelmöte i Champions League och Chelsea har de också möta. Så att, ja, de, har, de lyckades med rotationen och tog 3 poäng mot Luton hemma. Inget att snacka om. Men här är ju intressant alltså, för det här är ju redan, det är en nyckelmatch på kupongen direkt. Vad vi vet redan är att fruktansvärt många kommer spika Arsenal. För nu är det som du säger, det är så här, det här med att vinna och försvinna. Man måste vara modig och man måste tänka utanför boxen. Det är så lätt att spela nu de här lagen som, ja men man pratar lätt, Brighton har inget att spela om längre, Arsenal går för ligan. Det säger sig ganska naturligt. Nej, men vi såg Brighton också. De har mycket, många skador. Alltså. Nyckelspelare, många borta. Men, jag lägger men de har sitt sätt att spela fotboll. Det har de har också spelare tillbaka. De har João Pedro tillbaka. På topp. Han kom tillbaka nu, ja. Och än en gång, att Brighton från dag ett, omgång nummer 1. De är en sån här klubb som producerar, jag har sagt det. Skador eller inte. Enda gången jag säger så här. Brighton ska man spela när de är... rejäla underdogs. Och man ska inte spela dem när de är klara favoriter. Här är de rejäla underdogs. Och jag tycker det är otroligt intressant på hemmaplan dessutom. Att Arsenal ska vara nere i 1,65. Det är nerver. Det ser vi i matcherna. Det är som press på de här stjärnorna nu att plocka 3 poäng. Jag är inne stenhårt på. Nu ska inte jag liksom hypa iväg va. Men alla streck ska med. Och ska något streck bort på ett chanssystem, då tar man bort 2an. Men 52an, ja, jag har inget emot det. Du får sätta ner... Nej, jag är inne lite i samma tankar. Men Brighton är sargade. Visst, de fick tillbaka Pedro här då. Men sargade? Igår borta mot Brentford. De forcerar ju. Jo, men det är deras sätt att spela. Ja, men det är ju Brentford är ett lag också som också backar hem alla 11 och lever på omställningar. Nu mötte de Liverpool omgången innan. Det var inte samma vanliga Brighton som Liverpool mötte. Liverpool var klart mycket bättre. Vann bollinnehavet mot Brighton, som vi sällan brukar göra. Jo, men det var hemma på Anfield och matchen stannade 2-1. Du satt här och var nervös. Ja, för att de kan ju göra det. Precis. Alla kan ju göra det. Jo, men det, och då var ändå Liverpool klart bättre laget. Igår borta mot Brentford, så har de alltså sammanlagt 25 avslut. Ja, de var bättre den matchen. Så det spelar ingen roll vilken line. De har ingen press på sig mot Arsenal. De har absolut ingen press mot sig mot Arsenal. Hemma tar emot Arsenal. Det är bara roligt att få tvåla dit dem. Ja, jag menar... Minns även första matchen i den här säsongen, de här lagen emellan. Då slaktade Arsenal Brighton. Visserligen på Emirates då, men... Ja, och det är en stor skillnad. Det är en stor skillnad. Men okej, okay, jag kan gå hel här. Det är inget att diskutera. Jag ser gärna en Brighton-seger, det gör jag ju.
Nej, men alla streck ska med i alla fall. Här går vi hårt alltså. Det finns inte bara att hämta. Alla tror att storlagen ska fortsätta hämta trier. Det är tuffare än vad det vet vi sen tidigare säsonger att ligarna avgörs på ett eller annat sätt. Jo, men vi vet också om att de här tre lagen där framme, man har inte råd att förlora. En förlust och titeln kan ryka. Med tanke på att de har ett tufft schema. Ja, men det innebär ju inte att de kommer vinna sina matcher. Tar du för givet att City i Liverpool och ska bara gå och hämta tre poäng varje match nu, eller? Så funkar det inte i fotboll. Nej, men vi kör hel. Jag är inte emot en hel grading här. Alltså. Jag är för det egentligen. Vi kör hel i match nummer ett och hoppar över till match nummer två då. Aston Villa mot Brentford. Och då fick jag Aston Villa de vaska matchen igår, så kan man säga. Jag såg delar, jag hoppade mellan de två matcherna, Arsenal och City-matcherna. Ja. Det såg ändå skapligt ut fram till 1-1 där. Jag tycker Aston Villa gjorde ett fint kontringsmål. Ja, det gjorde de, men jag har aldrig känt att... Alltså det var länge sedan jag såg City möta ett lag som... de vaska matchen. Skulle de någon gång ta poäng mot City borta, så var det ju den här omgången. När Haaland ändå borta. Nej, men det spelar ingen roll. Det var ju hela inställningen. De gick ut med att hålla ner siffrorna. Att spela en anständig match, låta några gubbar få chansen. Och hoppas att det skulle bära. Vilket då de gör 1-1. Men sen är det ju så här, det kunde ju stått 1-1 i halvtid. Och då hade det varit lite annorlunda. Men vid 2-1 när de satte frisparken till 2-1. Och det kan man ju också säga, Zaniolo, italienaren, vilken gubbe alltså, ger bort 2-1 genom att hoppa 2 meter bort från muren. Men jag har aldrig sett längre att man hoppar på det sättet. Det är för att det är italienare, eller? Det vet jag inte. Men här har vi ändå ett Aston Villa som är starka på hemmaplan, ska man ändå säga. De är slåss med racer topp 4 där med Tottenham, kanske absolut, United. Absolut. Men vad jag menar med att de vaska matchen är ju just för att de har Brentford hemma. Mm. Plus att de i veckan sen har kvartsfinalen i Europa League. Mm. Det är ett tufft schema för dem också. Ja, så är det ju. Här möter de ändå ett Brentford som jag tycker har lyft sig nu sista veckorna. De har lyft sig. Kanske inte fått tillräckligt mycket poäng. De gjorde ju en jättefin match mot United. Följde upp det nu hemma mot Brighton. Blev 0-0. Jag tycker väl ändå, man ska ge dem cred. Men det är något som saknas ändå. Det är inte tillräckligt bra. Igår ska väl Brighton kanske vara det laget som ändå vinner. Om man summerar. Nu kan det ju ändå, och chansen att de håller sig kvar tror jag ändå är stor, Brentford. De är för bra för att åka ner. Ja, men det är ju massa minuspoäng på andra lag också. Ja. Men här handlar det ju inte om egentligen att man kan spika Villa, absolut. Men här är ju en fråga om på lördag hur hårt och högt sträckade blir Villa. Mm. För att det här tror jag att jag sitter med hel på lördag. Jag tror jag sitter med hel. Det går inte att... Jag har samma take där. Här tror jag att, som du nämnde, Aston Villa har Europa i veckan. Vad man lägger fokus på, det är klart topp 4 vill man ju ändå nå. Ja, det är klart. Det är ju huvudmålet. Men här tror jag ändå Brentford med sitt lågställda försvar och sylvassa omställningsspel kan skada Villa som spelar med hög backlinje. Ja. Och det är en motståndare som inte passar Villa bra, skulle jag säga. Samt att jag tror också att Mbeumo nu är redo. Jag tror med att han kommer att få starta tillsammans med Vissa och Tony. Jag tror de kommer köra alla tre. Och som de skriver här, vi vet ju om sen tidigare att Watkins är frågetecken. Han var inte med mot City. Jag tror inte att det är något allvarligt, men det får man ju också hålla ett öga på lördag. Det är klart att Watkins betydelse är... Men hur vill du gå på 52an då? Det känns att vi har samma take här. Jag går gärna en hel här. Det syns att slänga två hel direkt här på en 52a. Vi har 11 matcher till att gå igenom. Men vi får göra det. Vi får gå tillbaka om det inte är möjligt. Svennelund, bara lira minus linan. Jag vet inte vad den ligger på, men... Nej. Idag blir det... Vadå nej? Nej, men det kan man ju inte säga. Ja, men jag säger med glimten i ögat. Jo, jag vet, men jag gör ju inte det. Jag försöker ju ändå liksom... Alltså, vinner gör de ju. Men vi fattar ju att det går ju... Det är svårt att spela ett sånt spel. Vad fan, är det minus 2,75 eller vad är det? Det är bara att köra. Idag slaktas 5-0 på en boom, säger det bara ut. Är det så? Ja. Mosala gör 2 idag, minst. Nunez kan bli bänkad idag. Jag ska kolla det direkt. Jag tror Nunez bänkas idag, tror jag. Och vem hoppar in istället då? Kakpo.
tror jag. Ändå frågetecken. Jag tror han vilas också. För de två är ett gult och de missar United-matchen och blir avstängda två matcher. Okej, okay, därför. Så de två roteras. Curtis Jones är minus tre liksom. Oj, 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 oj. Det var gratis pengar in. Bara en gränta som Arne brukar säga. Minus tre. Fy fan alltså. Nej, men vi hoppar tillbaka till dagens program här igen då. Liverpool får vi ta senare. Match nummer tre, giganten. Fulham mot ditt Newcastle. Ja, och här ska jag ge en jävla rolig rek. Även man får, jag tittar inte på streck så mycket nu och odds och så vidare. Men jag brukar aldrig reka på det här sättet. Men Fulham Newcastle, utifrån läget nu, hur det ser ut för de här båda lagen. Så är det så här, det tar emot att säga, men jag tror man kan kliva krysset helt. Ja, det är någon av dem vinner. Ja, och jag ärligt talat säger att det finns inget, det går inte att peka finger och säga. Fulham har vi sett på slutet, hur de uppträder. De kan göra en kanonmatch, de kan dippa. Mm. Newcastle ungefär på samma, där vi befinner oss nu. Sen är vi drabbade också, fortsatt drabbade. Nu spelar han senast Emil Kraft och Hål från start som ytterbackar och dammet fick komma in. Men vi gjorde en otroligt fin prestation mot Everton hemma. Det skulle ju varit 2-3-0 långt innan de fick den här varstraffen som dammet orsakade. Men med det sagt menar jag, nu möter de Fulham. Och jag vet också Eddie Howe, de har bara de här matcherna kvar och de går för trier. För det finns positioner att ta liksom. Ja, så kryss eller förlust är egentligen samma den här matchen. Det är vinnarna som visat sig, vi har visat att tittar vi vår backlinje, vi är sårbara bakåt. Vi släpper till chanser, men vår formation framåt skapar otroligt många chanser. Ja, men så är det. Och det är två ojämna lag. Båda lagen blandar och ger. Fulham förlorar nu i veckan här Nottingham borta 3-1. Ja, 3-0 efter 30 minuter. Ja, samma sak var det mot Sheffield United. De låg under med 3-1. Ja, de lyckades två mål på slutet och fick med sig en poäng. Dessförinnan slog de då Tottenham med 3-0 hemma. Nej, men jag brukar inte rekommendera att göra så här, men jag tycker att det är stryktips vi pratar om och det handlar om att skära ner. Och här är jag prompt bestämd på att man ska kliva det här krysset. Kan man chansa då? Det är klart. Om vi kliver krysset, då är det ju den här matchen ser 50-50. Liksom. Ja. Ska vi chanspika här då? 100% man kan göra. Men vilken sida väljer man då liksom? Jag lutar åt Fulham-sidan då gör jag. Ja. Också dels för att det är hemmaplan och... Nej, men jag håller med. Det är absolut inte fel. Jag kan gå med på om du vill det. Jag tror ju att Newcastle kommer ligga sträckat runt 40 där. Nej, men jag håller med. Alltså... Mm. De har ju trots allt tror när matchstart börjar så kommer Fulham vara favoriter på oddset. Ja, men det kommer de vara. Det kommer de vara. Vi är sargade. Men Newcastle många. Favoriter till sträckan. De kommer vara högre sträckade än Newcastle än Fulham, tror jag. Ja, marginellt tror jag på lördag. Väldigt marginellt. Men jag tycker det är en fräck spik här. Absolut. På 52. Jag tycker vi kan göra så. Det är helt rätt. Jag tycker det är helt rätt. Ja, vi kör spik Fulham och hoppar över till match nummer 4. Wolverhampton mot West Ham. Också en otroligt svår match. West Ham laddar väl också för den här... De har Europa också, ja. Europa ligger kvarten på torsdag. Men jag måste ändå få säga, det är intressant det här med Moyes. Det går inte att tycka illa om West Ham. Jag tycker ändå att... på planen. Det har ju svängt mycket i år, men nu senast hemma mot Tottenham i tisdags, ska jag vara ärlig, när jag satt och kollade matchen, de släppte in 1-0 tidigt och det var ju runt två gånger pengarna på Spurs, så man kände att det kanske var en sån match då som Spurs bara skulle hämta liksom. Men Paqueta och gubbarna snabbt 1-1 och därefter måste jag säga att de var absolut inte sämre laget. De gör en bra insats. Offensivt är ju West Ham riktigt bra lag. Alltså, de har namnkunnigt duktiga spelare som kan avgöra med Kudus. Kudus är ju, verkligen. Bowen. Antonio nu tillbaka ordentligt också. Det är ett riktigt bra lag. Och Wolverhampton, lite uddlösa defense. Ja. Mavropanos och han den här... Vad heter han? Mittbacken från Chelsea. Men som vet vi om här, Wolverhampton enormt skadedrabbade på viktiga spelare. Ja, och då, Neto, precis. Och jag skulle säga det, att trots det
så gör de bra prestationer. Ja, inte sista tiden ändå. Ja, men jag tycker ändå det. 1-1 alltså. Mot Burnley, där, förlust mot Villa borta, inget att säga mycket om. Förlust i FA-cupen mot Coventry där. Det svajar riktigt mycket om det här laget Wolverhampton just nu, på grund av att de har haft både Hwang varit borta och Neto. Det är enormt viktiga spelare i deras omställningsspel. Tycker man ska ändå en liten brasklapp alltså. Jag vet inte, nu är det hemma för dem. Jag tror ju att här kommer West Ham låta Wolverhampton ha boll mycket och ligga rätt. Det är kryss två eller? Jag är inne på kryss två här. Ja, men den är jag med på. Den är jag med på. Just för att jag kan se matchbilden där West Ham med Moyes sätt att spela då, att de ligger hemma och sen att de lever på omställningar. Det blir tvärtom mot Wolverhampton normalt. Ja, men jag tror att det ska mycket till för att man ska spricka på den här, att West Ham ska lägga matchen. Det kan bli en kryss bara och gå vidare egentligen. Mm. Men kryss två tror jag ändå och är... Sen måste man ju se vilka Wolverhampton ställer upp med på lördag. Från även West Ham. Med tanke på att de... Ja, men jag tror att Moyes går för det. Vet du? Han är en sån tränare. Han kör alltid det bästa han har. Men här tror jag kryss 2 match 4 på 52an. Är vi nöjda? Match nummer 5. Everton mot Burnley. Och här har vi också en 6-poängsmatch egentligen. Ja, här är det väl för Evertons del är det väl liksom seger här och kontraktet är... Bör vara klart, ja. Ja. Och vid Burnley seger här, då har ju verkligen Burnley nu börjat. Men de har ju inte lyckats med det. De skulle ju nu vunnit hemma mot Wolves och så lyckades de inte med det. Men här är det lite vinna och försvinna kan jag tycka. För Burnleys del. Och, men de har ryckt upp sig på slutet, ska sägas. Men jag tycker ändå det skulle ha medfört lite mer poäng. Ja, men du tar Chelsea, de får en man mindre. Lyckas ändå. Nej, men jag menar det. Jag håller med. Det är därför jag säger det. Alltså, prestationerna har varit bra och ändå har de inte fått med. Och därför var det en besvikelse nu i förrgår. För här hade de chansen nu. Men det är fler matcher. Då har även West Ham. Den ledde de inte med 2-0 mot West Ham. Var 2-2 sen. 2-2, jo, precis. Ja, det är också bortkastade poäng. Och det menar jag då, det är inte tillräckligt bra. Det är det jag menar. De har svårt och de har inte en tillräckligt bra trupp. Men här är det en match som, tar vi Everton nu? De har inte vunnit på månader. Nej, alltså, men, vi pratar i december månad senaste vinsten. Vi tar matchen här borta nu mot Newcastle. Det kändes redan där som att Sean Dyche, eller vad heter han? Sean Dyche. Det kändes redan som, han gjorde en rotation, Calvert-Lewin, Gomes på bänken, Gardner på bänken. De här tre kommer att spela från start på lördag. Alltså det var som att han inte vaska. Jo, han vaska skulle jag säga Newcastle-matchen för att vara helt all in mot Burnley. För det kan jag säga, insatsen mot Newcastle var bland det sämsta jag sett. Alltså det var så dåligt. Det skulle ju vara 2-0 och 3-0 fler. Alltså det var så dåligt. Alltså jag förstod inte hur dåligt det var. Men vågar man hålla Everton i handen då? Du tänker på en spik här nu eller? Nej, men jag säger bara att... Tror du inte Everton är nöjda med ett kryss här också? De är klart, alltså... Jag tror inte att de är nöjda med ett kryss. Jag tror att fansen och klubben måste för fan visa lite jävla ranamma, liksom. Men det är ju ingen lätt uppgift. Men jag tror att just för att taken på Everton inför Newcastle-matchen, de hade fokus. Det är den här matchen som gäller hemma på Goodison Park. Med det sagt säger jag inte att den är stenklar. Men jag tror att det ska mycket till. För det man får se bort från det sportsliga. Här handlar det om att visa hjärta, vilja, moral. Det är fucking Premier League vi pratar om. Och ska man titta en line-up från Everton med Doucouré, Calvert-Lewin, Onana, Gueye. Alltså det är i grunden bra fotbollsspelare som Sean Dyche tyvärr inte har lyckats liksom riktigt... Så att det är en favorit och så får man ju se på lördag, är det en bra favorit, är det en dålig favorit? Nu tycker jag den ligger bra. Ja, nu är den bra, men det nu är inte jättebra, men okej. Nu är det torsdag här och det är tidigt, så att vi kan inte lita oss på det riktigt. Nej, utan man får ju gå på det här taken, den informationen vi har liksom. Nu blir det en bättre lineup. Jag tror att Everton kommer ha bra chans att vinna den här matchen, det tror jag. Men det jag såg mot Newcastle var inte bra. De har inte sett bra ut heller tidigare heller, ska sägas. De har inte vunnit en match på inte... Ja, det är månader, det är månader. Och jag tycker ändå att man ska ha ett öga på den här matchen på lördag, för Burnley har ju också gått lite obesegrat nu.
Det är en 4-5 matcher de inte har förlorat. Absolut, absolut. Och faktiskt kan jag tycka att tagit för lite poäng. Ja. Och det är det jag menar att liksom, det är en besvikelse. Det är det jag menar. De borde kanske haft lite kontakt nu. Mm. Men jag vet inte, det är många frågetecken kring Company, Burnley, hur de har liksom tappat massa poäng i onödan på slutet. När de, det hade varit kul för fansen att ha en viss kontakt liksom, även om det inte är helt kört. Jag tror det är den här matchen. Det här är lite vinna och försvinna för dem. Jag hade kunnat liksom också ducka över den här och gått kryss 2 egentligen. Ja, men jag är lika mycket inne på spiken också. Precis, jag förstår vad du menar. Och det kan sluta jag tror att man ska ta ställning liksom. Jag tror att man ska ta ställning för att det är smart att spika en sån här i brist för att det är en svår kupong. Det här är match jag kommer ha mycket noga koll på lördag kommer jag ha. Jag vill verkligen se älvorna här innan man tar ett beslut. Men så här tiden torsdag kan jag gå med på spik 1 här. Dels för att det är en hemmaplan som du nämnde. Dan Sean Dice släppte, bytte lite spelare på Newcastle-matchen där. Ni lyckades ju ta en poäng i den matchen. Ja, det gjorde de ju. Sen kvittering, ja. Ja, efter att ha varit överkörda. Mm. Men vi kör spik 1 i match nummer 5 och hoppar över till match nummer 6. Luton mot Bournemouth. Mm. Ja, om man tittar på det sportsliga så fortsätter ju Bournemouth imponera. De kommer ju från 2 hemmamatcher som i mångt och mycket påminner om varandra. Liksom. De stod först i lördags då, runt 2.15 hemma mot Palace, va? Ja. Och sen nu senast i förrgår. Inte Everton. Bournemouth. Ja, det var mot Everton i helgen, ja. Självmålet. Ja, och sen Crystal Palace. Ja, och båda de här minus 0-5-erna fick sitta till slut. Men man kan väl säga så här också att båda satt hårt inne. Det här var ju den här matchen Luton ledde med 3-0. Minns du den? Mm. Och Bournemouth vänder med 4-3. Ja, precis. Den knäckte ju Luton helt egentligen kan man ju säga. Ja, det är den, ja. Precis. Den var där. Det var inte länge sedan den spelades. Det var ju den här inställda matchen. Ja, uppskjutna matchen på grund av Lockery. Men när de har alltså nu 3 raka hemmasegrar då, Bournemouth. Mm. Och nu ska åka bort och spela. Här känner väl jag ändå att jag vill ge Luton chansen. Jo, men det vill jag ändå göra. Alltså, visst. Nej, jag ger inte. Luton har inte gjort bort sig. Även fast vi vet att det är ett bottenlag. Men de gör solida matcher. De är med i matcherna. De försöker delta och göra det bra. Som Arsenal borta igår 2-0. Det var ingen fysisk skam. Nej, och ska de vinna så bör det vara på hemmaplan mot ett motstånd som inte har så mycket att spela för heller. Nu är de ju helt all in i den här matchen. Ja, och sen får man väl kolla på lördag, för jag menar fortsätt. Jag menar att man ska inte stirra sig blind på nu är det ju tredje gången som Bournemouth då i runda slänger kommer ligga runt 1,92 med pengarna. Det kan inte bara vara att hämta 3 pinnar varje match på det sättet. Nej, och vi vet ju om på bortaplan i Premier League är mycket, mycket tufft. Frågan är det ett kryss eller hel? Nu har vi slängt iväg 2 hela. Vi har ju bara 4 hela. Här måste vi nog ta en sida, tror jag. Jag är nog inne på ett kryss här. Jag ger Luton sista chansen här. Mm. Men favoriten är ju Bournemouth här, om man kollar oddsen. Ja, men jag tittar inte på den nu, för jag tror att det kommer förändras. Men där får man vara observant. Men det är det här som är roligt med 52an, den är early. Mm. Den bygger på tidiga tankar och den har varit bra ofta. Men vad tror du, ett kryss då? Eller vill du... Ja, jag tycker, om vi ska bestämma, då tar vi ett kryss, ja. Ja, men då kör vi ett kryss i match nummer 6 då och tar en liten break här. Mm, Normalt brukar vi köra kaptenens populära quiz, men vi har ju ingen örn här idag. Så att, jag tänkte, vi kan inte ta en quiz heller. Det är jag som har frågan, jag kan gärna köra emot det. Ja, vi kunde... Jag har ju svaret med. Vi kunde haft pling i rutan. Ja, det kunde man ha haft. Men det är jag som fixar dem med.
Nej, men alltså någon annan kunde jag fixa att de så pling och så svarade den snabba svara. Men vi gör så här så att ni i chatten ändå får chans att vinna någonting. Jag tänkte slänga ut lite fina kaffemuggar faktiskt. Mm. Det gillar vi. Så det är dags att börja röja dem. Ja, vi har jäkligt många kaffemuggar. Mm. Mössa kan vi inte låta ut. Nej, men det är bra att du gör det. För när så är det. Det är bra att du gör det, för det tvingar oss till att hitta kartonger och packa dem i. Ja, för där har jag haft ett helvete med att hitta kartonger till de här muggarna. Det är därför jag har undvikit att låta ut muggar. Mm. Jag vet att många i communityn vill ha de här fina muggarna. Och det är våran uppgift att lösa. Men jag har två frågor här som jag tänkte jag kör till communityn. Vi slumpmässigt vinner någon två vinnare. Två frågor ska ha mugg där. Ja, det vill många ha. Fråga nummer ett här då. Och det är närmast vinner om inte någon svarar rätt här. Och igen, det är våran fina Kim i communityn som har fixat frågorna här. Nu tar jag hans utslagningsfråga som ni skulle ha fått egentligen ifall vi hade lyckats lösa örnen här idag. Men här kommer fråga nummer ett då. Harry Kane har hittills gjort succé i sin debutsäsong i Bayern München och leder skytteligan. Hur många mål har han gjort fram tills nu? Närmast vinner. Gandum kan ju svara på det med. Vad menar du med närmast vinner? Ja, om de inte... Det fattar du väl. De kan googla på 2 sekunder. Ja, men googla då. Ja. Inte närmast vinner då. Ja. Vad skulle du svara, giganten? Jag försöker bara förstå den här... Och sen ska du göra vad? Du ska välja en... En vinnare vinner ju här nu en kaffemugg här då. Jag läser frågan igen. Harry Kane har hittills gjort succé i sin debutsäsong i Bayern München och leder skytteligan. Hur många ligamål har han gjort fram tills nu? Det kommer jävligt olika svar ändå. Det är intressant. Det är ju närmast vinnare. Ja, men närmast, det är klart att någon har rätt. Ja. Vad skulle du gissa? Jag tror att 31 verkar vara det rätta. Vi sätter stopp, vi sätter stopp där för den frågan. Och vi säger grattis till... Vad är svaret först? Ja, 31 är rätt svar. Ja. Och Martinsson med 2N. Grattis Martinsson. Gå in på vår Facebook-sida. Skriv din adress på vår meddelandet. Så skickar jag ut en kaffekopp till dig. En fin studiolin kopp här. Martinsson fick vinna. Gogglarna vann Magic Leonard. Fan alltså. Ni får vara snabba med datorn där och googla fram rätt svar. Kaptenen är inte bra på de här grejerna då. Vadå, det är inte mina frågor här. Nej, men jag menar inte det. Jag menar hela Twitch-grejen här. Den som kommer närmast, säger du. Vinner. Ja, om ingen hade gissat rätt, ja. Då måste jag ju närmast vinna. Jo, men det finns ju inte att folk inte gissar rätt. Det var ju först på slutet de rätta kom här. Det var ju många felaktiga svar. Alltså. Ja, impa, det kan man också göra. Dra på våran infomail eller på Messenger på våran sida så löser vi det. Löser vi det. Vi tar en fråga till giganten här. Se om du kan sätta den här då. Och det är Harry Kane igen. Hur många mål har Harry Kane gjort på sina 89 landskapsmatcher? Jag har ingen aning. Men... I landslaget, hur många mål? Säger väl 47 eller något. Harry Kane, 89 matcher. Hur många mål har han gjort i landskamperna? Jävlar vad folk svarar olika, det är roligt ändå. Ja. Jag ger er några en minut till här. Ja, ingen fara, låt dem. Du har ett program på datorn som sonderar de rätta svaren. Ja. Och så är det en tombola på din dator. Ja. Har vi några fler svarsalternativ? Annars stoppar jag här. Och så börjar vi med svaret. Då stoppar vi där och svaret är 62. I landslaget?
I landslaget, ja. På hur många landskamper? 80... 89. Mm. Och vinnaren är... Var det många? Var det någon som sparade sig? Nordin. 37. Eller Nordins 37. Ja, det, var... det, är, det är inget S där. Nordin 37. Grattis Nordin. Igen, gå in på våran Facebook-sida. Skriv din adress på våra meddelanden där så skickar jag ut en kaffekopp. Kärlek. Grattis till Grattis. Martinsson och Nordin. Det finns gott om koppar, de ska ut. Ja, det är fina koppar faktiskt. Väldigt fina koppar. Race får vi köra. Vi kan göra någon tävling till helgen också, till matcherna där. Ja, visst, visst. Vi har många koppar som måste ut. Det är bara att hitta kartonger bara. Det löser vi. Det löser giganten. Nästa tävling lägger vi subs only i chatten. Det är rätt Lennart, det är rätt. Jag håller med dig, vi har pratat om det. Det är kaptenen som håller i de bitarna och jag är inte så kunnig om det här med, man kunde se om det var stjärna eller vad var det? Raket Nej, och stjärna. Men vi ska ta tag i det. Självklart ska vi premiera de som subbar, så är det ju. Men det finns gott om koppar Lennart, vi löser det. Det kommer att låta sig ut lite koppar även nu i helgen till matcherna lördag och söndag här. Vi har många koppar som måste ut, så att missa inte våra streams. Då var tävlingarna klara. Ja. Jag tänker innan vi hoppar på, för vi har gått om tid. Är det något vi kan diskutera? Nej, för de som har missat vårt magasin som vi slängde ut förra veckan. Mm. In och kika på vår YouTube-kanal. Ett magasin i vår nya studio. Mm. Som man kan kika på. Mm. Och att det kommer komma fler magasin förhoppningsvis. Det kommer komma. Just nu... inget direkt planerat har vi, men det kommer att komma. Det var en rolig grej att göra. Ja, och jättekul faktiskt. Fin respons både verkligen. På vår nya studio och på själva magasinet. Ja, verkligen. Har vi fått mycket beröm för, och det känns ju kul. Och det värmer. Ska vi hoppa på giganten? Ja, ska vi verkligen göra det? Det är för tidigt, menar du? Du, vi måste säga en grej. Jag tittar nu på YouTube. Mm. Och lyssna på det här nu. Det gäller produktion också. Vi har 1000 prenumeranter just nu. Ja, vad kul. Det är milstolpe. Den har vi ju kämpat för. På 7-8 månader. Ja, det är bra. Det är vi nöjda med. Det var lite vårt mål att kunna nå 1000 på YouTube innan säsongen var slut. Jag vet inte vad det innebär riktigt. Jag vill ha 10 000. Jag vet inte varför det är 1000. Jag tror att... Det har med konceptet att göra, eller? Jag tror det har med konceptet att göra. Jag tror att ju mer magasin och mer programpunkter kring sport och passion till sporten, fotboll, kan göra att det ökar. YouTube är lite speciellt, ja. Det lever sitt liv. Men vackert att se ändå. Alltså, jag måste ändå... Och även vårt första magasin har 2000 views. Det är ju jättebra. Så det är vi supernöjda med. Ja, och vi vill ju tacka er som gillar det vi gör och verkligen ni som är committade och också har den här passionen för det vi håller på med. Där sporten är i fokus och där min bakgrund då framförallt, som är lite blandade känslor inom spelsektorn. Vi vill ta ansvar kring branschen och man vrider och vänder på vad det innebär. Det är en svår, komplex bransch, men jag tycker ändå, jag hoppas verkligen att ni känner att vi gör det i alla fall. Spel är svårt. Det är väldigt, väldigt svårt att liksom tro att man ska slakta skiten. Det är möjligtvis giganten som med sin envishet, men även för mig är det blod, svett och tårar. Och att ha roligt med det tillsammans är någonting vi uppskattar mycket. Men roligt i alla fall. Men vad skriver här? Tompa skriver någonting här. Jag vet inte vad det är för något här. Jag tycker ärligt, ni ska försöka trycka ut lite vloggar eller något liknande från fans/produktion som går på matcher och så vidare. Vad menar du? Vad är vloggar? Ja, men Tompa menar att vi ska göra någonting som vi faktiskt har planerat, du och jag. Giganten och kaptenen på utflykt.
En vlogg är ju till exempel en 3 minuter. Men vi planerar en vi ska inte säga när, men vi har det varmt om hjärtat och vill göra det. Sen om vi har resurser och tid, det är något annat. Ja, så här är det. Att vi håller ju Allsvenskan väldigt varmt om hjärtat. Och den liker ju så bra med vår höst. Ja. Men vi kommer eventuellt också, i och med att vi inte har några intäkter, så kommer vi eventuellt få offra då eventuellt söndagen. För vi planerar att göra giganten och kaptenen på utflykt. Och tanken är då att vi besöker, målet är att vi ska ha besökt varje allsvensk arena. Sen är vi inne i och härjar att vi superettan och även division 5 och division 6. Ja, på bygden också. Besöka föreningar på bygden när vi liksom gör det till ett koncept. Liksom. Ja. Och då släpper vi liksom ett program av det, ett magasin utav det. Och sen så fortsätter vi köra vår fina allsvenska måndag 17.30. Men det får komma mer info om det. Vi har ju de här veckorna kvar nu. Med väldigt liten organisation fram till att Europafotbollen är över. Mm. Och det vill vi väl heller inte rucka på nu när det är så kort tid kvar. Vi har hållit kontinuiteten. Nej, men där har vi sagt. Kärlek, Lennart. Vi kommer avsluta snyggt med hela Europafotbollen här och de stora ligorna. Sen har vi ett IM runt hörnet som vi har börjat lyfta lite internt, hur vi ska jobba med det. Vi har en liten plan där, giganten. Men det är som sagt, vi kämpar på här. Vi tar en vecka i stöten. Mm. Vi är en liten organisation och vi gör vårt bästa. Så kan vi sammanfatta det. Precis. Nog om där, giganten. Yeah. Tillbaka till kupongen här och vi hoppar in nu i Championship match 7. Blackburn mot Southampton. Ja, yeah. Ja. Yeah. Och då vill jag säga först att när vi hoppar på Championship här nu så får man, när man tittar på alla faktorer så måste jag säga, det att här får man vara jävligt lugnt. Det ska extra mycket till för att man ska bara följa prompt värde. För här ser vi att värdet från vecka till vecka, det händer sjukt mycket märkliga grejer i Championship. Och lite som att botten slår toppen ibland och det liksom, det gäller att komma rätt. Och därför jag gillar den här kupongen den här veckan, för att tar man ställning på kupongen och tänker att det ska ge en viss utdelning, då kan man ta bort väldigt många rader. Och det är lite det jag har gjort. Om vi pratar nu match nummer 7, Blackburn och Southampton, så kommer de här lagen från två stycken från senaste omgången. Ja, Blackburn vann borta mot Sunderland. Med en 5-1. Ja, de fick en sån här reaktion nu. Liksom. Det kommer retroaktivt. Liksom. Ja. Jag såg till exempel Blackburns match innan här, hemma mot Ipswich. Mm. Där gör de 2 mål innan halvtid, som båda blir bortdömda. Ett av dem väldigt tveksamt. Jag tycker inte det borde ha blivit bortdömt. Men alltså de höll i. Matchen var 0-1 hela vägen. De var bra mot Ipswich. De var bra. Och sen kom den här reaktionen 5-1 borta mot Sunderland. Tittar vi på Saints här nu. De gör en solid insats. Leder med 2-1 borta mot Ipswich. Ska normalt inte tappa som det såg ut. Men släpper in 2-2 och sen i matchens sista spark 3-2. Ja, de fick ett rött kort efter 2-2 där, ska sägas också. Ja, men det var sent. Nej, men efter 2-2 målet. Ja, 90, väldigt sent var det. Ja, de kastade bort poäng i den matchen i alla fall. Var det, precis. Och med det sagt så menar jag liksom, om man tittar då på motivation kontra odds och så vidare. Southampton, luften gick där. Nu kommer de att... Ja, det är riktigt så. De har 74 poäng med 2 matcher mindre än Leeds. Så det, 80 luft. Poäng, det kan vara att det gick. Det finns ingen chans att de går efter att förlora mot i sån nyckelmatch. Liksom. Ja. Med det sagt så menar jag att det är bortamatch mot ett Blackburn som nyligen då gjorde en toppinsats mot Ipswich, vinner 5-1 borta mot Sunderland. Jag tycker det är otroligt skeva odds här. Jag snackar om att Blackburn på ett litet chanssystem kan vara en fränspik. Jag går inte på det här med 50% runt 2 gånger pengarna. Nej. På bortalaget här. Jag gör inte det.
Jag kan tänka mig... du vill spika eller? Jag kan tänka mig spika. Jag hade ett kryss här, hade jag, men... Ja, men jag tycker... Just för att de är så jäkla opålitliga, Southampton, eller Blackburn, förlåt, Blackburn menar jag. Jag kan gå ett kryss, jag har inget emot det, det är inte fel. Det är tvåan jag vill ducka här, men Smodzic slaktar jag, Gallagher, Dolan är jättefin nu. Och tränaren har faktiskt, om man ser till deras matcher, jämfört med när Jon Dahl Tomasson hade laget, det är mycket mer organiserat nu. Alltså det är inte 4-2 och 3-3. Nej, utan... men han har ju prioriterat defense. Ja, och tittar man på det så släpper de alltså in. Det är ettor och nollor hela vägen. Och tidigare sa vi att Blackburn aldrig spelar kryss. Nej, och det slutade med att de spelar 5 raka. Ja, men det var ju först när han lämnade. Ja. Nej, men här kan jag kan sträcka med ett kryss här. Jag tror även att Blackburn är nöjd med ett kryssresultat. De är inte på säker marken. Det är tätt där nere. Och, nej, de är motiverade till match. Det kan jag garantera. Det. Ett kryss, känns det okej? Okay? Ja. Vi har nu 2,5 och 2 hel kvar då. Hoppar över till match nummer 8. Cardiff mot Hull. Mm. Här tror jag att Hull kommer att vinna. De har gått lite trögt här på slutet. Förlorar visserligen mot Leeds här borta. Inte mycket att säga om. Hulls problem är de har ingen riktig målgörare eller en center forward som dunkar i mål. Hade de haft det hade de legat högre upp i tabellen. Känns som att Liam, tränaren, har svårt att få ihop det här laget. De är många liknande spelare som Carvalho, Philogin. De är tekniskt duktiga. Han vågar inte peta de här spelarna. Nej. Och det blir att de kör med Carvalho på topp. Och han är inte en forward. Är ingen Liam. Men jag tror att här är sista chansen för Hull att inte tappa kontakten till playoffplats. Borta matchen mot Leeds var de bra. De var bra, men de förlorar ändå. Ja, men de var bra. Men med det sagt, är det orkar de vinna bort det här? Jag tror det är dags. Jag tror att Hull vinner. Ja, jag tror det är tajmingen här. Och sista chansen till att inte... En poängtapp här och playoff är borta. Ja, de har ju en liten chans fortfarande. Kan de vinna? De har en match mindre. Har de där de 3 poäng från Norwich som har platsen nu? Nej, det är seger som krävs här för att de inte ska tappa kontakten. Mm. Nej, men det kan vara en förändring. Jäkla fin slalombana. Jag gillar ju att det är byggt på ett sätt där utdelningen ska... Jag gillar kupongen just nu. Vi kör Spik Hall, match 8, och hoppar över till match nummer 9. Mm. Coventry Leeds. Och då är det ju ännu en sån här match där... favorit på bortaplan blir Leeds. Kan också bli upp mot 55-60% på lördag. Och jag tycker väl återigen här, Coventry har allt att spela om. Ja, jättesvår match här. Coventry och Norwich kanske har varit ligans bästa lag på slut här. Nu åkte båda på en förlust senast här. Plötsligt, ja. Oväntat. Och det är en reaktion. Men Coventry hemma, det blir tufft för Leeds att knäcka den nöten alltså. Jag tycker vi ska smaka på alla tecken här. Ja. Jag tycker att vi gör det enkelt. Jag tycker Leeds, de är ju ett av de här 3 lagen där uppe. Men de senaste matcherna jag har kollat, och det är fan, de har lyckats ta... Nej, de kryssade mot Watford. 2-2 borta mot Watford. Ja, 2-2 mot Watford. Och sen vann de mot Hull 3-1, men det satt hårt inne. Det var 2 slutmål där, 86 och sen straff, de fick ju straff i 87:e och sen var det så öppet mål 97:e från halva plan där. Precis, James. Men här förtjänar Coventry sträck alltså. De säljer sig dyrt hemma. Ja, jag tror med det och Coventry slåss ju om playoffplatsen också. Vi kör hel där. Det är en mycket svår match där tycker jag, och så vi kör hel match 9 och hoppar över till match nummer 10. Huddersfield mot Millwall. Också en mycket svår match. En 6-poängsmatch där båda lagen är indragna i botten där. Millwall ryckte upp sig på slutet här efter tränarbytet där.
Huddersfield haft lite otur tycker jag ändå. Vissa matcher spelat bra men inte fått med sig poängen. Men det kanske kännetecknar ett bottenlag. Ja, jag tycker det är en jättesvår match där. Alltså, jag ska se. Det passerar, alltså, säg så här nu. Alltså, jag tycker nu vi får ha statement här. Alltså, det här med 50% och 2,50, det känns ju iskallt alltså. Det gör det. Nu vet jag inte hur det här kommer att... Jag tror kanske att det inte är så dåligt värde på lördag. Det kanske går ner till 41-42% och liknande odds. Så då är det ju inte lika. Det är ju en hel eller kryss 2 alltså, så skulle jag säga. Hel eller kryss 2. Ja, hel har vi en kvar här har vi nu. Ska vi lägga, vi kan ta den här. Vi tar den här nu och sen får vi, om vi känner att vi vill ändra något, får vi gå tillbaka lite då. Mm. Hel match 10 och vi hoppar över till match nummer 11. Queen's Park Rangers mot Sheffield Wednesday. Jag tror ju tyvärr här att vi har en... just nu är det ju en liten åsna. Jag tror att QPRs chanser är bra här. Sheffield är tyvärr... De har gjort en jättefin comeback så att säga och har återhämtat sig och är faktiskt med i racet nu, men när de precis kommer upp och har kontakten så stannar det upp liksom också. De lyckas inte göra det QPR har gjort. QPR har ju liksom... Båda lagen har haft fin comeback här, men QPR har gjort det bättre. Ja, de har orkat efter, fått kontakt, fortsätta skicka upp sig i tabellen. Medan Sheffield är där de är och visst, de gjorde väl något nyförvärv i januari, men nej. Sen samtidigt, det är en tight match, men jag tror att QPR har goda chanser. Men jag har en bättre spik också. Jag har en bättre spik på systemet längre ner. Vi har nu... En spik, 2,5. Ja, ja. Och här vill du då gå... Vi kan gå mjukt, det är ett kryss. Alltså. Jag tror att det är jätte... Får man in krysset så är QPR hyfsat nöjda. De går upp på 47. Det är inte så att de kommer vilja undvika att förlora. Nej, men så är det. Men jag tror det kan vara en spik, tyvärr. Men den får inte gå upp mer. Liksom. Den får inte närma sig 70%. Liksom. Nej, och därför... Nu gör vi ju tidigt här nu på torsdagen. Vi har inte... Men på lördagen får man ha koll på den här matchen. Hur den rör sig åt så sträck. Vi kör ett kryss, vi går lite mjukt där och hoppar över till match nummer 12. Sunderland mot Bristol City. Och då får man ju säga att Sunderland är vårens stora besvikelse. Verkligen. Av de här lagen som var tippade. Har gjort en fruktansvärt dålig höst, vår. Lägger senast hemma 1-5 mot Blackburn. Samtidigt när man har lagt hemma en sån match och har hemma igen... Pressen är hög. Nej, men så är det. Mot Bristol City som... har de fått lite kontakt nu, eller? De är ju stabila, Bristol City. De har ju sitt sätt att spela. Ja, säsongen är över, mer eller mindre. Ja, säsongen är över. Det är det som gör den här matchen svår. Jag tror att den här matchen behöver vi nog hela. Vi behöver nog ha alla sträck, alltså. För att slippa den onödiga... Jag kan inte gå ett kryss och... Då måste vi ta bort en helgardering här någonstans. Det får bli Huddersfield just nu. Ta bort Huddersfield helt? Ettan, ja. Då kör vi just kryss nu. 2 i Huddersfield Millwall och vi helar i Sunderland Bristol City. Det får bli så. Ja, då hoppar vi över till match nummer 13. Watford Preston. Och här kommer min spik här då. Och det är Watford. Jag såg senaste hemmamatchen mot Leeds. De gör en kanoninsats där. Leder 2-0. Gånger. Både 1-0 och gör 2-1. Släpper alltså in 2-2 i slutet. Lite onödigt när de hade bra kontroll på det mesta. Och det är mot Leeds pratar vi om. Och sen så gör de en jättefin insats igen borta mot West Bromwich här. Leder med 2-0 i 67:e och släpper in 2 på slutet på tilläggstid sista. Och det här är mot 2 bra lag. Hemmaplan i Championship, inställningen de hade mot Leeds hemma. Nu möter de Preston. Jag tror det är helt ett ypperligt fint läge och helt enkelt gå Watford där.
Det här är också en match där Preston har ju ändå kontakt i playoff-platsen. Ja, men jag tror inte att absolut. Mm. Och det är just därför jag menar att det blir en bra spik. Många garderar, man tittar tabellen, man ser att de här har kontakt med toppen. I slutändan är det precis som alla andra, det är en vanlig 90-minuters match. Jag tror att det är ett grymt fint läge för Watford på hemmaplan att plocka hem en trea här nu efter två fina insatser som borde kunna lett till 6 poäng alltså. Precis Leven, och det är just därför när vi pratar stryktipset att hitta de här utsticken för att kunna då ha råd att täcka till exempel Villa. Den halvgarderingen vi tog bort på Huddersfield, om du vill tar vi bort Arsenal och lägger tillbaka Huddersfield. Det är också en väg att gå. Nej, men jag tycker ändå vi har valt Fulham-spiken där, Everton-spiken. Ja, den här är jättefin. Hall-spik, alltså det där tuffa spik vi har valt här. Ja, det är klart att det kommer vara svårt att sätta den här raden, men jag tror att man måste vara modig och göra får lite svårare. Får vi in de här spikarna, då har vi satt oss i en jättefin spot och chans till bra utdelning om det klaffar för oss. Verkligen. Så den, jag tycker den här 52an, den varit riktigt, riktigt fin faktiskt. Jag tycker, men med det sagt så är det ju svårt att få 13 oavsett. Så är det. Så kommer det alltid vara. Även om vi hade gjort en ganska feg grad så är det fortfarande svårt att få 13. Mm. Så att jag tycker ändå, och nu tror jag att vi har byggt en rad för den typen av utdelning som jag tror det landar på. Jag tror att det kommer vara hög utdelning på lördag. Ja, jag hoppas det. Men då är vi färdiga med kupongen giganten. Mm. Det som vi ska göra nu, det är våra spikar och drag. Där då giganten, ska du köra din spik och ditt drag? Ja, men jag bjuder på en riktig smällkaramell alltså. Så här på torsdagen, på mindre system eller på chanssystem. Mitt superdrag är då Blackburn hemma mot Southampton. Det är en riktigt frän spik alltså. Låg i procent och mycket, mycket jämnare match än vad de här sträcken är fördelade. Man ska ha med sig att det är ju en chansspik såklart. Men jag gillar taken här. Jag tycker att sträcken är helt fel. Det ska vara jämna odds nästan på en sån här match tycker jag. Och oavsett vad tabellen säger så håller jag Blackburn. Bra chans här hemma mot Southampton. Gamblar, det är mitt järva. Det får bli min spik här, min chansspik då. Sen har jag ju varnat lite för hur hårt man ska gå på den. Men Brighton hemma mot Arsenal. Jag känner bara att de här storlagen kan inte fortsätta ha flyt med sig hela tiden. Jag tror att Brighton har bra chans att plocka en pinne och kanske skrälla till och med. Så att jag går ett kryss på Brighton. Det får bli. Sen finns det fler urval, men det får bli dem så här på torsdagen. Så får vi ta resten på lördag när vi kör superlördag. Watford är ju också en solid spik som jag gillar skarpt alltså. Vi tackar giganten där och min spik den här veckan får bli match 8 Hull. Jag tror Hull är dags för Hull att vinna här nu. De har spelat bra, inte fått med sig poäng. Möter ett Cardiff också som har gjort det bra på sista tiden här, men jag tror det är dags för Hull och vinna. Det är sista chansen till playoffplatsen här och jag tror det blir en seger för Hull. Mitt drag är match 12, den svårtippade matchen. Sunderland som är helt under isen här möter ett Bristol City som har sitt sätt att spela, ligga rätt och leva på omställningar. Och när de väl får göra så är de livsfarliga. Jag säger kryss 2, match 12. Där får bli mitt drag och min spik. Mm. Färdiga giganten. Det vart inga 90 minuter idag. Vi visste att det skulle bli tufft att nå de 90 minuterna. Det blir 60 minuter. Ja, vi hade kunnat stanna lite. Knappt är fotboll, 2x30. Men är vi helt klara då? Eller? Finns inget mer stryktipset man kan göra? Eller? Vad vill du göra? Nej, snacka om någonting bara. Eller nöjer vi oss? Nej, men vi har helgen, våran fina helg att se fram emot. Det är lördagen. Fin helg. Det är fin helg, ja. Har vi då stryktipset och V75 var jackpot, va? Ja, stor jackpot. Och sen har vi fina söndagen där med rivalmötet United-Liverpool. Just det. Att se fram emot. Vi har även Liverpool idag.
Ikväll har vi Chelsea United också. Jättefin match också där. Jag tror att Liverpool tar sina 3 poäng idag och klättrar upp på top of the league. Inte mycket, det är ingen skräll direkt. Jag vill varna folk som tittar att Nunez tror jag börjar på bänken. Jag tror ändå börjar på bänken också. Curtis Jones är tillbaka. Inte mogen för 90 minuter, men jag tror han får ett inhopp. Jag tror Elliot kommer att få starta på mittfältet tillsammans med... Ska vi inte glömma Allsvenskan? Andra rundan. Ja, den fina har vi... matcher. MFF Hammarby på söndag klockan 14. Jättefin match. Precis när vi går live. Och där får vi påminna folk också. Missa inte vårt Allsvenskan live. Hur ser det ut med tider den här måndagen, giganten? Har vi kollat det, eller? Så vi inte säger fel igen. Nej, nu är det ordinarie. Är det 17.30 på måndag? Ja, nu är det en ordinarie. Nu är det helt ordinarie. Jag ska slå. Fin match i Djurgården-Häcken. Kalmar-Sirius på måndag. Ja, just det var den. Riktigt fina matcher. Och framförallt här. På söndag skulle vi kunna säga supersöndag drar igång 13.55. Just för att man ska hinna... 13.55? Ja, men 5 minuter innan. Just för att det är MFF Hammarby. Aha, en häftig match. Ja, men jag har ju skrivit 2 på... Jo, men 14.00. Om vi trycker några minuter innan tar väl ingen illa upp. Ja, vi hoppas på att Sala gör ett hattrick idag, Leven. Ja, det kan ni hoppas på. Det är som att Isak ska göra hattrick i helgen. Isak. Ja, han är ju med där uppe i toppen. Han gör skulle ha gjort ett hattrick mot Everton. Ja, han är ju med där uppe i toppen, Isak. Ja. Synd att han inte han är så, det är ju så lite skör i kroppen. Folk kan ju berömma honom hur mycket som helst, men jag är ju lite besviken. Han ska ju göra både 2-3-0 mot Everton här ett par tre gånger. Alltså. Ja, den matchen. Jag tänker mer rent målmässigt för säsongen. Så har jo. Han, med tanke på hur många matcher han har borta. Det ryktas ju om att han... Ja. Arsenal och... Men var det något mer lag? Tottenham var det. Arsenal och Tottenham vill ha honom. Men Tottenham har inte, de kan inte lyfta honom. Men Arsenal däremot... De... Arsenal skulle han ju passa perfekt in i den rollen. Nej, det skulle ju vara kul att se honom i ett sånt lag. För att det är ju klart att han är en potential... Han skulle otroligt... passa perfekt i den truppen, tror jag, med sin snabbhet, teknik. Ja, men det är ju fortfarande hans sköra kropp emot. För det är ju men där kan man rotera. De har så många spelare. Men tillsammans med Martinelli och Saka på kanten och Isak i mitten, det skulle bli kul att se honom. Och ett ung formation som de kan jobba absolut. Med 3-4 år till. Absolut, men det är ju miljarden. Ja, det är miljarden, men det är ju standard i dagens fotboll. Aha. 1 miljard. Det är fint. För en stjärna. För 1 miljard säljer ju vad som helst, liksom. Även Isak. Men idag standard är 50 miljoner pund idag för en spelare. Tyvärr. Det har skenat iväg. Nej, giganten, har du mer? Nej, det har jag väl inte, va? Nej. Andelar finns på vår hemsida om ni vill knippa någon där. Finns det där. Annars får vi tacka för oss idag. Och vi syns på lördag. Kärlek. Ta hand om er allihopa. Ha det bra.